Färdiga? Kör! Har vi tändstål eller något? Verktyg. Ida får tag i en yxa och den vill vi ha. Så jag tog lådan, Ida hade yxan och så sprang vi omkring med de här prylarna och letade efter tändstålet. Det enda jag kunde tänka på att vi kommer tillbaks, vi kommer plundra en vacker dag. Vi ska få fan tillbaks. Jag inte bara nästan njöt av att de plundrade, jag njöt till fullo av att de plundrade. Vad är det där jävla tändstålen? Ta inte tändstålen, ta inte tändstålen. Jag vet precis vad jag letar efter. Ta inte tändstålet. Hitta inte tändstålet. Nej. Fuck! Jag blir grymt besviken när Anders ropar att vi ska sluta och leta och vi inte har hittat tändstålet. Det kändes superjobbigt.